Under onsdagsmorgonen stod det klart, efter en omröstning i riksdagen, att Socialdemokraternas nytillträdda partiledare Magdalena Andersson blir Sveriges nya statsminister. Mindre än hälften av riksdagens ledamöter, 174 stycken totalt, röstade nej till Magdalena Andersson i omröstningen och följde alltså sina partilinjer. Därmed blev Andersson landets 34:e statsminister. S-ledaren är nu historisk i det avseendet att hon är Sveriges första kvinnliga regeringschef. I samband med detta höll flera makthavare anföranden, däribland Jimmy Åkesson, som riktade skarp kritik mot Socialdemokraterna och Andersson specifikt. Under sitt tal konstaterade Jimmy Åkesson att Sverigedemokraterna kommer att rösta rött. Vi kan omöjligen släppa fram ytterligare en socialdemokratisk statsminister, sade han och fortsatte vidare. Det är en statsministerkandidat som inte stått utanför landets totala misslyckande, utan är en av de främsta arkitekterna till detta misslyckande. Men det var inte bara negativa kommentarer som mottogs under anförandena. De första tårarna föll längs Magdalena Anderssons kind när den politiska vilden Amineh Kakabaveh uppgav att S-ledaren som landets första kvinnliga statsminister skulle göra demokratin hel. Om kvinnor bara får rösta men aldrig blir valda till det högsta ämbetet är inte demokratin hel. Flickor som växer upp i Sverige ska veta att det kan bli en del av samhället. Det finns något symboliskt i det här beslutet, sade Kakabaveh, medan Andersson torkade en tår.